Sirius tillbaka bollen igen. Sarfu. Ogbo. Eriksson. Skottet via Degerfors fot. Sirius skaffar fram sin fjärde hörna i den första halvleken. Och nu börjar man närma sig lite grann. Silva med hörnan. Det blir skottläge för Andersson. Och så skarvas den i mål! Sirius tar ledningen med 1-0. Kim Skoglund är sist på den bollen. Ja, man har kommit närmare de senaste minuterna. På den här hörnan är det Johan Andersson som drar till. Får ju en felträff. Och så klackar Skoglund upp den där via ribban och in i mål. Ja, det är ju definitivt meningen från Skoglund. Vilket gör det riktigt elegant. Johansson med lyftningen in i straffområdet. Nickas undan. Andra bollen då mot Holmberg i ribban. Ja, Degerfors med sin klart bästa målchans i matchen, Andreas Holmberg. Någon decimeter ifrån. Knorra in den där i bortre krysset. Björkubam får med sig Andreas Eriksson. Så kommer Skoglund långt ut till höger. Skoglund som har gjort 1-0 kan göra ett till. Skoglund, skottet i mål! Kim Skoglund gör 2-0 för Sirius. Hans andra mål i matchen. Och det är ett distinkt avslut från Skoglund i den Sirius-kontringen. Precis när Degerfors har lyft sitt spel. Björkeban med fin passning och Skoglund med ett ännu finare avslut. Strömberg får en hand på bollen men lyckas inte styra undan. Sirius uppe i 2-0-ledning på väg att rycka.